surprises me how so they look so clumsy and yet. Look at the bird sitting up there on the right. There's another guy further down. He's like, oh, get up there. Det är renarna. Men vilka djur går rävarna? Rävarna? Ja, det vet jag inte. Jag har inte sett rävarna. För det var någon som sa att rävarna gick med björnarna. Då tror jag att alla att diskuterar det sist. Det kanske ju funkar det. Okej. Jag måste få bättre koll på det. För det var en sån där snackis. Ja. Det får väl så härligt ut.